Hej och välkommen tillbaka till Outriders. Vi fortsätter där vi avslutade och jag har sällskap av Ambrén. Så vi fortsätter med alla saker i vanlig ordning, om man ska säga. Ja. Känns det rimligt. Fortsätter att bete oss. Ja, precis. Har vi samma knökeri? Är det hagel? Ja, det var det. Samma shotgun har vi. Yes. Ja. Nej, sin bajsing. Ska jag plocka ut. Precis innan vi startade så testade vi att köra. Vi fastnade på ett ställe här med våra andra karaktärer när vi menade. Och som vi menade. Det skulle vara dåtid på det nu nästan. Jag vill ha köpt Pyromancer från start ungefär. Och då testade vi sig igenom det på två stycken. Och det gick ju hur bra som helst. Så då fick vi ytterligare ett legendariskt vapen. Så då kastade jag över det här för att se om det kanske går att equippa. 36, 35. Nej, jag behöver en level till tror jag. Nej, vänta. Jag behöver nog fler levelar. Wow, är vi på World Tier 11? Ja, plus 8 får vi av den. Så då... 34 är jag nu i så fall då. 34 vapen kan jag använda. Just det, ja. The World Tier Awards, de glömmer jag bort. Jag också. Det är så här, man gör det långt efteråt ungefär. Men det är så knepigt, för den är ju på en helt annan meny. Ja, precis. Och så ska man trycka Escape, vilket inte är en vanlig knapp. Ja, nej. När det kommer till menyer och alternativ och sånt där. Det är snarare, ja, i mitt fall Tab och F1 då. Den ligger på ett lite märkligt ställe, kan man säga. Ja. Just out of reach. Clear the way I need to know. Visst, jag wonderer. Fast han har väl hjälpt, va? Nej, eller? Står han där? Ja, han står här för mig. Locate and activate the keystone. Ah, you encountered Wanderer again, who despite... Ah, okay. Ja, precis, precis. Vi har inte gjort den, vi har tagit den bara. Ah, okej, okay, ja. Ska vi köra den en sväng då? Det kan vi göra. Turning point. Se vad som är närmast. Kanske kan zappa oss en bit. Det såg... Ja, ah, jag vet inte. Jag såg inget precis i närheten där, men... Ola. Han tittar. Så jävla fort. Ja, det är det här närmaste vägen. I think is in a hidden chamber, accessible only to true children of Enoch. You have the fire of Enoch flowing in your blood. Find the broken bridge. The secret chamber will be nearby. Broken bridge. Den har vi ju sett för. Tell me. The packs you had with you. Where is the native now? August transformed into one of those ferals. Attacked us, and I didn't have a choice. None of them did. Did you know about the packs? Why they changed? The obelisk outrider. Find it, and you may have your answers. Ja, det är tyvärr kryptisk ändå. Ja. Så klassisk mysterious man, mysterious person. Alltså, jag vill något, jag talar om lite grann så du blir intresserad. Ja. Och sen dingla jag moroten. Om man hade gjort det på ett mer oförskämt sätt, då skulle jag nästan tro att de var en överordnad militär eller någonting. Need to know basis, soldier. Do your job. Barrels sure are drawn to those things. I'll have to clear them out. Oh well. Hoppa
Nej, försvinn inte ner. Ja. Nej men, vad gör du som lyssnar? Så, en LED. Nej, vad fan. Men. Funtar det inte jag? Den är fortfarande sådär att jag inte hör något liksom. Sluta funda. Ja, du har en till kille här nu. Stor stund där. Han är nu. Nice. Fort jag hoppat ut en rak på honom. Det är helt okej. I approve. Jag har ju spelat Technomancer då, så nu är jag inte riktigt van med spelstil. Nej. Ja. Why do you care about the obelisk? I care about the knowledge it might bring me. Knowledge of what lies beyond the possible. Mister, I don't know what you're talking about. Then you're more fortunate than me. Han är verkligen så brooding, men det känns som att han har belägg för det. Han får vara mopey liksom. There's the monolith. Ja, får se. Kanske bara en douche. Ja, det vet jag inte. Stand back. I can't foresee the reaction. What reaction? Are you insane? Would I know it if I was? Mycket sant. True story. Yes. Finally. I know what I need to do. Boss fight? Your compensation. Jag tror vi klarar oss den här gången. Mm. Efter att ha sett vad August gjorde med den där så, nej, sluta bara. Ja. Blir lätt nervös. Åh ja, och han sa ju det också, att han var ju svag, så han kan inte göra saker som han brukar längre. Det är så här, det är ju inte jättebra. För med den där så kanske han tänker att, yay, nu kan jag tuffa till med någonting. Nya bisser minsann. Jag fick bara sämre saker, men jag tänker att då kan man lika gärna plocka något som verkar ha en mod. Ja, absolut. Som är oanvänd. Det är ju grejen. Och en ny massa också som var trevlig. Ja, vänta med brallorna tills vi är i kampet. Yes. Oj. Donk lät nu. Japp. Knasigt. Donk, är inte det han från Crocodile Dundee? Ja, heter han Donk? Vad fan heter han? Jag tror det är något sånt. Jag tror han heter Donk. Han är såhär superskottskalle. Ja, I'm Donk. Why did they call you Donk? Och så bara såhär, flätar han fingrarna bara. Donk? That's Donk. Ja, precis. Såhär, så Bud dumt. Spencer dunkar någon ner i marken liksom. Så dumt. Använder hon som spik. Det är korrekt. Ja. Oops.
Visst det, jag ska kolla det med status power och allt det där nu. Ja, jag har inte riktigt lika bra ordning på den här gubben. Men ja, 66,6. Mm. Lågt men ondskefullt, antar jag. Borde ha lite shards för att knälla upp. Undrar vad jag har på den här. Jag tror inte jag har så mycket status power. 60%, ja. Däremot så har jag ju close range weapon damage på 92,7. Sådär, ja. Det är mycket, mycket mer. Och 50% armor pierce, det är ganska nice. Mm. Jag avvaktar lite grann, för det har ändå gått bra hittills trots att det har varit låg. Ja, ja. Så sen i endgame, då kommer man bara blåsa iväg shards. För fan vad jag ska börja modda grejer då. På riktigt. Man behöver inte lägga shards på grejer som inte man tycker ger så mycket. Nej. Och så känner jag liksom att än så länge är det ganska lugnt ändå. Ja, ska vi dra? Yes. Typ hon förväntar sig mer. Hanten. Ah, ja, ah, men det kan man ju ta sen. Jag är inte så extremt taggad på att bråka med OP-fåglar just nu. Kommer inte ihåg om det var en fågel. Jag tror inte det var en fågel, men... Nej. Där körde vi den. Nej, jag hann med ganska mycket idag. Ja, du ser. Men jag har inte lämnat in någonting, tror jag. Ja. We're so close. The signal's coming from just beyond this ridge. Stay on the lookout. You see any movement, run. Jag har fel bubblor. Jag tänkte precis säga det. Vi ser en floating bubbles, run. Är det någon som har så här sprungit runt och tuggat tuggummi i alla helvete? Det är helt galet här. Det här stället är fistat. Ja. Vänta, jag sa att det var fistat. Ja. Intressant. Jag har inte hört det i det sammanhanget förut. Det är ett gammalt. Det var någon på Sandvik som sa det där när man hade fastnat. Ja. Det är så sa han ju till en vad heter det, person som inte är helt älskar. Ja. Så det var ju lite lustigt. Ja, typ han eller hon är helt fistad. Va? Ja, han sa, men det här ser ju helt fistat ut. Jag menar, konstigt. Kul, man tappar orden och så bara kastar man in något utan att tänka på det. Monroy ordered his soldiers to stop them. It was on that day that Dr. Indira recorded the first pack's deaths. Please collect all the writing you can find for me. Perhaps we can learn their story. Kan man hämta dina jävla stories själv, gubbjävel? Ja, vi har kompisar. Jag ska vara snäll mot gubben. Jävlar.
Oh fuck. Vi har någon kompis. Ja. Som man helst är över. Tjena. Hej! På borta. Nej. Båten är på borta. Vi får se vad man går där. Oj. Han är snart död. Wow. Oh, reload. Nej. Varför brinner jag för? Ja, precis. Det var en snubbe som... Jag vet inte, man exploderade eller någonting. Nej, men alltså det exploderade och sen började brinna. Då bara, jaha. Det kanske var såna här krukor som står lite här var. Jag tycker det var lite oartigt av dem. Det var faktiskt slow motion där. Väldigt bra. After the first big storms burned out most of the town, sounds like Roy got mycket. He demanded explanations for the packs and access to their powers. They offered everything they could. They led Monroy through the jungle to their sacred city. Probably this city. The place we've discovered. Whoop. Oh, I'm just not an able to second beat of often. Who the matter, no? Ja. Här var många kompisar. Jag tror jag får ta till för att få in Run the Fuck Away. Ja. Vad tog jag mig? Ja, för fan. Ah, de är sådana där grejer. De kan komma tillbaka. Där. Ja, det här har jag sett för. Ja. Aj, aj, aj. Jag sköt honom så bara försvann han.
magisk ny skill. Där är han borta. Det är så här stora snubbar, så tänker man att ah, ja, han kommer falla ihop och dö. Men nej, de exploderar dem också. Bra avslut. Oh, ja. Så springer med två legendariska känns ju grymt förfriskande. Mm. Destiny, då har du ju så här, nej, man kan bara ha en gul åt gången. Det bara, fast, ja. Måste jag peta på en grej här. Yes. Pax took him to the Grand Temple, tried to show him how they communed with the anomaly. But Monroy thought it was a ploy to assassinate him. He ordered the executions of the Pact's leaders and locked down the temple until he could learn how to control it himself. My God. Monroy, he misunderstood everything the Pact did. Det var en typisk man, den där Monroy, som inte fick som han ville. Nej, precis. Vi gissar och arslet baserat på känsla. Och är det fel, då är det de andras fel liksom. Mm. There are countless cages here. They're filled with skeletons. They look like pack skeletons. It is. Far to the wagon. Far to the wagon. Man skulle hoppa upp i nylle på mig så exploderar den. Det är okej. Jag börjar gilla den där mer och mer faktiskt. Don't mind if I do.
tror att jag har en del utrustning att byta ut sen faktiskt. Mm. Jag har fått en del delar men jag har inte kollat på dem för det spelar ingen större roll. Jag kommer ju fortsätta köra med det här oavsett liksom. Kan man överraska sig i campet sen. Jag tror jag ska prova att köra lite rifle sen. Men det är så här ljud. Ja. Jäklar, jag vet inte vad han gjorde där. Han snubblade så hårt så han exploderade för det. Typ. Hopp! Kom, bubbla! Det såg värre ut än vad det var i alla fall. Ja, de där walkersen är inte så jävla farliga. After they'd executed the pack's leaders, Monroy's people started moving into the city. So this was their colony. They took over the homes of the packs, forcing them to work for them, to serve them. Vad är det som strålar ut från mig hela tiden? They believed the loss of their machinery was the pack's fault. Doesn't matter what they believe. There's no excuse for enslaving another race. Fan kan det vara? I don't know. Ja, bara 60 sekunder. Jag tror jag har sett den i modden förut, Jago. Jag kommer inte ihåg exakt vad den gör, men den gör så där hela tiden och det är... Ah, seismic impulse. Ja. Ja, okej, okej. Den var på massan. Yes. There's traces of powerful energy here. Somebody unleashed this on them. But who? If there's someone else wiping out ferals, I need to know who they are. Tycker om att man bara får den här känslan av att man känns nostalgisk till de här gamla ställena. Där det fortfarande var lite bebyggelse. Innan skogen och allting. Ja, just. Och det blir den här, vad ska man säga... Trygghetsstället, liksom. Mm. Ska vi köra historien förresten? Ja. Flaggor med sitt eget nylle på, det är väl lite överdrivet nu. Ja. Jag gissar på att de valde grönt istället för rött för att de inte ville att det skulle bli så jävla uppenbart. Kanske. Det står folk här borta. Vänta. Surprise. Han ramlar ner i backen. What?
försvann rakt ner i backen och sen dök han upp igen. Seismic Strike måste ju vara väldigt tacksam ändå på den här bilden du kör nu också, tänker jag. Det tror jag. Det hjälper nog en hel del. Oh, ja. Excuse me, sir. You left your leg here. Sir. Åh, ja, samla er. Please do. Då tar vi tillbaka lite längre. Har vi någon som har låg hälsa? Nej. Nej. Det var ju olyckligt. Får ta och slänga med morgon. Wow! Ja. Nej, åh gud. Det låg där nu. Nej.
Och du har fet aggro med... Ja, de är helt arga på mig. Gå ner nu. Nu då, en nere. Åh, åh, åh. Där. En gång. Shit, vad de droppar grejer. Ja. Nej. Typiskt, när jag väl ser de bubblorna som det här vapnet kan droppa, som man kan skjuta på, då är det när alla fiender är borta. Det är bara, ja, det känns lite så här random. Väldigt random. There we go. Ja, här uppe. Sappa ute kanske. Jo. Vänta. Vi kan i princip springa härifrån. Om du kollar på kartan. Vi har vet du, flaggan precis bredvid. Och sen ska vi bara springa vidare där. Ja, okej. Okay. Men vänta, vi hade en till grej. Ett till side quest, se vad det var. Sins of our fathers. Sins of our fathers, ja. Ta den. Oh, den gav mycket XP också. Det är okej med det. Nej, den vill att man ska åka hit i alla fall. Är det sådär då? Ja, det gör väl inget. Så vi teleporterar oss de här 100 meterna så att vi sparar tid. Speed strats. Några frames. Det är tvärt emot speed strats. Ja, man tycker det. Trail of blood! Va? Det är här. Där jag står. Får man kolla. Den är bara lite wonky, som vanligt. Jep. Hej. Helt vi har. Det är snipers också. Och där är vi en. Boll, boll, boll. Snipers överallt också. Nice.
He's died. Till boll. Och så kommer den när han dör. Japp. Det här är väldigt svårt tajman. Ja. Jag vet inte om det är större chans på större fiender kanske. Sånt där. För det, man tar alltid dem sist. Försöker ju få bort öds först. Så det kan ju vara det kanske. Ja, alltså det gör ju väldigt ont att ha öds kvar. Jo. Det gör ju alltid mycket svårare. Nu kom den, men det gav inte så mycket. Au. Springer inte till höger sida. Jag har en sniper här. Den är nere. Nice. Jag fick slut på ammo, nu var det jättebra. En till sniper här uppe också. Jag måste dra plockan innan. Jag tog en nu. Aj! Nej! En till våld. Alltså, bollarna ploppar ju, men det är aldrig användbart. Det har inte varit till vår fördel direkt. Nej. You. I've been waiting for you. Did you know about all of this? What Monroy's people did here? I was a part of it. Han är Monroy. Tell me, Altered. Oh, kanske är det. Do you believe in absolution? That depends on who's doing the absolving. He breathes. What are you doing? No. What you want to know is who I am. I was the second in command in Monroy's army. Huh. I did everything he commanded. I studied the packs. I learned their language. I knew my enemy. And then I exterminated them. Men. Women. Children. All for the human project. To seize their powers and turn us into gods. Nothing seems foul when you win. But when we began to lose, my regrets grew. Until I chose exile and wandered the desert seeking death. Instead, I was afflicted with this condition. Ripped apart by a storm. And cursed with the very power we tried to steal. I was the first of us. But now, I've finally found a way to make things right. And bring back the children of Enoch. How? How about you, second? Enoch is ripping through me! I don't have much time left! Will you help me? Keep the creatures at bay until I'm ready! Oh. You're fucking crazy. Make it quick. Make it quick.
Man går ändå med på det liksom. Whatever you're doing, ja. Hurry it up. You're drawing more of them. You must hold them back. Jag bara rusar på också. I'm trying to save them, damn it. You ever ask them if they want to be saved? Wow, jävlar. Oh shit, it's definitely incoming. Alltså, de skjuter ju eldkulor också. Ja, de är inte så festliga. De börjar brinna, typ styrkret. My heart is wild. Blue sister här borta vid mig sen också. Wow, det är bara stränger emot mig. Oh, bajs. Jag kommer. Så har vi mer saker där nere. Ah, ja. Jag skulle behöva ha ammo. På riktigt. Oj, ja, jag fick precis slut på... Det finns här. Au. Jag skjuter oavbrutet på mig här. Ladda om! Där, tack. Aj. Brinner igen. Åh, jag gick ner. Fick en epe här. Det här kan bli svårt. Ja. Knepet gör. Aj. Hoppade ut, hoppade därifrån, men han träffade ändå, liksom. Wow. Titta. Gå ner bara, snälla gå ner. Åh, sådär. Åh! En kvar. Åh, jävlar, han är på gång mot mig. Ja. Slänger lite elak sås på honom. Nej, oh, fan. Kuken. Ja, nere, nere. Det är tomt över mig i alla fall. Ja, det blev lite bitigare nu. Spring. Nu står det relativt säkert här också. Det kommer en kille dock. Nice. Nej. Jaha. Nice. Mer ammo kan vara kul.
Alltså din bubbla är ju grymt hjälpsam, måste jag säga. Ja, den är nice alltså. Ja, just det, kan man ta med poäng. Det här spelet hade varit oändligt svårt utan alla disrupts och saker som slår och... Ja. Det bara hade varit en sån här, ja, nu gör jag en attack. Det är mer så här, den här attacken är skitjobbig. Se till att avbryta den. Mm. Ja, vi får se vad som händer med honom nu då. Hövligt. Ja. Change. Please. Jag tror inte det funkar. Enough. What's done is done. There is no absolution. You either live with it or you don't. There must be a way. I will see you again, I fear. Another time. Another place. Verkar rätt sjuk i huvudet, nej? Han är nog ganska deranged av all skit liksom, som har hänt. Troligen. What goes around? Incoming bullets have a 30% chance of being deflected towards an enemy dealing bla bla bla. Ja. Det är ju nice. Faktiskt helt okej. Okay. Ja. Ja, man har bytt ut allt. Ja, sappat i kampet och moddar, eller? Oh, ja. Men vi gör med saker också, jag har fullt med vapen nu. Mm. De droppar så mycket. Ja, verkligen. Det är riktigt nice. Nej, okej. Okay. Så mina vapen blev utdaterade nu då. All around the city, like on the obelisks. Perhaps they use the energy drawn. Their mills transport water. It's breathtaking the control they must have had. Mm-hmm.
i full standard. Prova ett sånt då. Så. Mått eller mått. Twisted brain. Jaha. Nej. Men vänta, vi gjorde ju precis Sins of a Fathers. Gjorde vi inte det? Jo. Den enda sidequesten jag har på den här kartan nu är Sins of a Fathers. Quest available for pickup. Ah, ja. Det är dit vi ska sen i alla fall. Oavsett, så det kan ju kika på det då. Bara. Det borde ju vara ett grått frågetecken då tycker jag. För vi avslutar väl precis den. Eller om den är avslutningsgrej där kanske, jag vet inte. Ja. Osäker. Mm. You okay? What's going on, Tiago? It's I had a daughter once. Small little critter, about this tall. Having a baby in the trenches, it was stupid. We knew it. She was so frightened of it all, the gunfire, the storms, monsters. Would I tell her stories, pretend it was all just a game? But if we won, we'd win a prize. But she wanted to know what the prize was. I told her there was a place out there, far from all that mud and death. I promised I'd take her there. It was winter when she tried to stop the bleeding. I held her until... It's okay, Papa, she told me. Accolade complete. Okay. Nice. You can still win the prize. And they have. Okay. Mm. I promised her there were no monsters. I promised the same to August. Yet I brought them both into a world full of monsters. I'm sorry. Friend. Thank you, Outrider. Alltså, fan. Det är så jävla bra. Alltså, medan du fixar så har jag snackat lite grann med dem. Jag pratade med Tiago nu. Det är så här... Allting... Vart de väljer att vända blicken, när de stänger ögonen, konstpauserna de gör, det är så jävla snyggt bara. Ja, jag älskar att Outriden är så här,
jag är obekväm med det här. Jag vet inte, jag kan inte relatera till det, men jag sympatiserar med dig. Mm. Det är så jävla snyggt. Det är inte så här, nej, jag har svaren på allt för jag är protagonisten, utan nej, det är jobbigt och obekvämt för dig också. Det är så jävla snyggt. Mm. Fan vad jag gillar det här spelet och narrativet jag använder. Ja, det är nice. Men jag kan inte komma ihåg när jag ville lyssna på all dialog folk hade, eller så här NPCs hade förr. Här känns det liksom så här, jag vill se vad de säger och vad de pratar om och hur de pratar om det. Mm. There's got to be hundreds of dead packs here, executed, piled up. This whole city is a mass grave. Monroy's people, they did this. I think it's getting real clear who the packs were scared of, who they changed themselves into ferals to protect themselves from. Ja, så uppror liksom. Mm. Ja, vi har två eller tre bossar här ute. Jag sitter fast. Nej, jag hann inte. Snabb boss efter mig. Mm, jag drog healen, men... Wow! Jag blev skickad. Jag är men varför slutar han att springa för? Åh, kom igen. Hjälp. Men vad sitter jag fast i nu då? Jag springer framåt och ser om man kan plocka lite ads på vägen. Yes. Nej, jag vet inte ens vad jag blir träffad av. Nej. Oh shit. Nej, jag är nere igen. Fy fan. Okej. Okay. Jag måste flippa tillbaks vapnen här för att prova det sen. Ja. Jag blev liksom träffad av någonting och så bara dog jag. Det var bara så här, what? Man ser det. Ska bara kolla vad jag har. Standard variation, okej. Okay. På den andra pickan. Jag kan inte använda den än, men jag tänkte, hade det varit demolition då, det hade varit mumsigt. Oh well. Yes. Jag undrar om du kan backa tillbaka här sen. Ganska långt. Ja. Ja, jag får inte röra på mig. Största problemet med det här spelet, det är fan våra collision. Ja.
Skit här. Ja. Ska försöka springa till dig. Massa folk i ryggen. Ja. Okej, det är någon som healar. Här. Det är den här som den måste ner först. Warlord. Låt bli! Det är vatten. Jag ser ner det. Det var första delen, men nu är det ju åtminstone bara ads, liksom. Det här sitter fast skiten, alltså. Ja, nej. Not a fan. This place, it was a slave market. Seems like they got hit by the worst storm yet. Hundreds died, humans and packs. Some of the obelisks were damaged too, so... Whatever the packs once were doing to control the storms, they couldn't do it anymore. He feared an uprising, losing control, as packs started to abandon the city. Nikolai Galiatkin. Monroy made him general. And put him in charge of weapons production. No doubt the same weapons the Ferals used against them later. Jag tror att jag har heal på reload. På min nice. One shot picka. Reloading weapon creates a shock. Creates a shockwave. Varför? För det ser ut som att få sig healing rift. Oh, det där är jag okej med. Nu har jag en LMG igen. Okay. 30% of critical damage is returned as health. Ja, tack. Oh, nice. Det är alltid mysigt. LMG är det bästa vapnet när det kommer till anomaly bullets, verkligen. Ja, det är Roy. This palace is covered with flags. Det räcker bättre då, för nu märker jag att det får slut många gånger, så det made himself king of the packs. A king? A tyrant. Loot. Loot menar han. Jag var lite nyfiken på den här snubben vi slogs mot som flydde och stod i sandstormen och snackade. Ja. Undra om... Jag har misstankar kring Monroe där. Att han kanske spetsar sig själv och så har han gjort det lite för hårt. Och så har han blivit ett jävla härke bara. Det här är fullt möjligt. Han verkar vara sjuk. Han verkar ju kännas lite så här antagonist just nu. Jag har liksom aldrig haft någon riktig antagonist. Det har mer varit att vi försöker hitta säkerhet någonstans. Och så lite det här ja, Walking Dead liksom. Typ så här protagonist of the week. Ja, ja. Wow, vänta, vad fan? Aha. Det där var långt bort ifrån.
Alright. Whoa. Han verkar vara en dålig person, den här. Ja, han känns som en dålig person. Men låt oss få stryk i helvete. Nej men vad bort? Det var inte någon förvarning. De här bollarna måste vara bort. Ja. Ja, det är ju grejer hela tiden. Så att man... Vad fan är det som skjuter på mig? Det är nog bollar. Ja. Nej men vad i helvete? Jag fick inte röra på mig. Jaha.
I know. Där. Oh. Det här var lite tjatigt. Ja, han var inte svår per se. Det var mest bara att det blev tradigt liksom. Så jävla små HP va? Ja. Det är samma sak med den där snubben vi slogs med i kyrkan också. Det är såhär... Courtyard's clear. De var omständiga. Monroy sending out raids to hunt down the fleeing packs. And that's when the uprising he predicted finally found him. Fick lite skill points också. Det är nice. At least, not as he expected. The Pharaoh. He never saw them coming. But Monroy didn't retreat. That asshole dug in out there in the desert and tried to track them down. Where they were coming from. Det är jättedåligt med kyster. That's when he found the canyon. Det är nästan okej med det. För lite droppar så jävla tunga grejer. Ja. But that's when he got word that the city was under attack. And so it was. The beginning of the end. Vädret hotar förresten med klass 2 storm och snö. 15 cm i natt. Åh herregud. Ja. Ja, det känns ju inte okej. Nej, det här spelet är mer en dokumentär än ett spel, känns det som. Flytt från jorden för att klimatet har fullkomligt fuckat ur. Har ledsnat. Ja, här var loot. Man börjar pissa tillbaka. Vad fan var det? Mitt i. Ja, här. Ja, jag kollade sidorna först. Där jag såg lite knasigt ut. Ja. Jag tror inte vi ska vara här inne heller. Det här var bara ett såhär... Här står jag tempel. Verkar det som. Här finns det något collectible. Vänta. Okej. Okay. Nej, man kunde gå upp för trappan här. Ja. Jäkla trappan kan man gå upp för. Ja. Jag måste just lyckas jag missa det helt och hållet. Verkar trevlig den där Monroy, alltså. Riktigt skön filur. Ja, osjälvisk. Ja, verkligen. Osjälvisk och sympatisk. Lyssna på andra. Ja, ja. Så. Här låg något. Jag vet inte om du har någon collectible där med, hade. Ja, jo. Found Dr. Indira's last journal. How do you know? Because she wrote it just before getting executed. By Monroy. She tried to broker a truce with the Pax, thinking she could stop the Ferals if she surrendered Monroy to them. I've made it to the top. Palace is clear. What do you see? You better come up here and see for yourself. That's a little fuckered. Oh. Loot. Jaså. Va? Va? Nej. Va? Ah, okay. Jaha. Vad fan. This Monroy? Utanför barnen. Loot. Men loot. Hey, there's a ship. Is that? Skepp kommer nästa. The caravel? That's not possible. Caravel never left Earth. Its engines exploded. Tens of thousands died. Then what the hell are we looking at? The source of the fucking signal. Ooh. Monroy's signal. There's no place beyond the storm. It's coming from in there, protected from the anomaly, just like the uplink in your goddamn briefcase. I don't fucking understand. Neither do I. It doesn't make any sense. Everyone saw the caravel explode during its construction. Even if the people left on Earth were able to rebuild the ship, they left after us. We were the first. Nevertheless, what's certain is that Monroy enslaved August's people. He butchered them, and they turned. They mutated into savages willingly, so they could fight back. They ain't okay. No. I'm done. With all this, whatever's waiting for you on that ship, I want no part of it. Tiago, you can't leave us now. I thought you weren't a deserter. What they did to August's people.
What our people did to August, don't you see? Thank you for letting me walk away with you. Man ska ta vägen någonstans. We're going to finish this. We're finding a way into the caravel. Det här, det blir lite så här parallella universum grejer liksom. Var det ungefär som att Flores exploderade i en annan i ett annat universum och Caravelle klarar sig, till exempel. Nu lär vi hitta tillbaka till Loten. Jag är på andra sidan nu och där var det tomt i alla fall. Här var det Lot. Yes. Jävlar vad stort det. Ja, det känns som att det är någonting skumt med tiden. Eller det här stället ser ju trasigt ut på något sätt. Ja. Oavsett vad det är som flyter i luften, det är typ så här helium, flytande helium. Okej, okay, vi ska tillbaka, men då känner jag att jag vill kika lite grann vad som finns här först. Ja, för här har vi inte varit. Nej, och jag tar på kartan så är det här ändå plats. Det är stopp här. Okej. Okay. Så, vi kan kolla igenom. Ja, blod. Ja, han var till och sista. Man kan inte gå in här nere, det är bara att stoppa. Ja, det var ingenting. Det är tillbaks in. Yes, det är bara att starta. Nu var sappa tillbaks till camp då. Yes. Man har fått reagerat också, man har fått lite nytt loot så. Jo. Läs med piano där. Fyller piano. Ja. Med de obligatoriska dispedalerna. Mm. Vad är det för någonting? Assault rifle. Nej. Inget som är bättre. Man måste byta ut den där kanske. Ja, oh, snart är det väl till er 12. Ja. Och längre än så här har jag inte kommit med min andra gubbe heller. Oh. Radius kanske.
Sådär. Ja, jag är redo. Yes. Det är bara att åka. Känns som att det bara drar ihop sig nu i alla fall. Mm. Det här skulle okay. Likadant kunna vara sista stället liksom. Jävlar vilket stort skepp. Ja. Så byggt ett helt samhälle runt omkring det också. Ha, det var 500 000 från början. Oh. Dwindle down to less than 70,000 liksom. Mm. Mm. There has to be a way inside the 28. Cured a path. Stupid chip. Ja, ah, Supersum Tempest. Men det blir ingen Accolade där, tror jag. Jo, det var det. Ja, ah, undrar om... Master of Branch. Okej, okay, det räcker att du lyckas plocka sista grejen i ett träd, så... Du måste inte ha varje ability där, utan... Kommer du till nej, sista, nej. Så... Nice, nice. Det visste jag inte. Now I do. Yes, you do. Kan vi se här också förresten? Ja, en blupp kvar för att få sista bluppen. Ja. Jag kan, man kunde ju ha skitit i grejer på vägen, men... Åh, ja. Jag ville inte det. Nej, hellre bygga praktiskt än bara för att... Ja, ska vi prova den här pickarna? Jag har inte gjort det än. Mm. Not done going through hell yet. Ser så Kalifornien. Tidigare. Det var stort då. Tidigare i år tänkte jag säga. Det kanske var i år. Den här superbranden. Det var det förra året. Ja, just det. Kommer inte ihåg. Det brinner nästan varje år. Där. Ja, ja, barn föds varje år så det är konstigt. Det var det som orsakade branden också. Ja, ja. Det var väl en sån här... When the pack started to flee the city, Monroy rounded up every last one of them. Gender reveal gay. Jaha. Och då råkade de tända eld på någonting och sitta åt helvete. Det är ungefär som den här jävla knarkan också. Med ett aftaminpundare som råkade tända eld på ett träd som var typ 400-500 år gammalt. Det är fantastiskt. Ja, människor alltså. Underbara varelser vi är. Alla av dem. All but enough to run his camp. Ja, det här känns lite spännande faktiskt. Ja. Det känns ju lite grann som att cirkeln sluts med att vi är här nu på något vis. Mm. Så det, whoop. Creatures! Jag
Alltså den ska lämna allt det svarta efter sig. Jag är inte okej med det. Nej, det är fan för inställning. Aj. Diary from Nikolai Galiatkin, Monroy's general. Seems he was overcome with remorse at the end for what he had been a part of. Ja, he didn't retreat Nikolai var mött kanske. He decided to walk away from it all. Right into an anomaly storm. Good. Kanske sa någon som hintade tidigare, men jag tänkte inte på det. Jag tror de bara nämnde namn. Just historien area. Oh, vad har man visst. Åka till Rifthamton och hova in. Ja, precis. Fuck. Jaha, det var du. Sitt halsa efter. Aj, jävlar. Aj. Jag healar precis. Det där kändes lite... Au! Oförtämt. Nu får du bli ner. Nu börjar det bli jävligt kämpigt, jag tycker. Du har Perbo och Frog bakom dig. Ja, jag försöker springa men det går sådär. Nej, åh, det är sånt här också. Oh shit. Alltså slagen låter som att man river hål i dimensioner verkligen. Ja. Ja, lite bra tilltag. Jo. Nästa collection. Reminds me of home. Better in Beauvoir's museum than here. Ja, då kommer vi ut där vi börjar. Yes. Eller? Jag vet inte. Jag tror det. Var ska vi då?
Men det var här sprang vi upp. Vänta, den pekar hit för mig. Ja, vi har väl någon travel-grej med. Ja, det är det. Ja, där. Ja. Men vänta, vad fan vill ni att vi ska åka till camp för? Nej, vi ska ju bara ut utanför här, närmaste. Då behöver man ju absolut inte, för det enda stället vi, eller, ja, det enda stället vi kan åka till är campet för mig. Ja. Så det är ju att åka tillbaka alldeles onödigt mycket. Ja, det känns ju dumt. Monroy returned to the city to find it under siege. They battled for days, a complete bloodbath. And then another storm hit. Monroy's people were decimated. Musiken. That's when they spotted the Flores in orbit and called for help. They started broadcasting the signal. But it couldn't get through. Help never came. And Monroy ordered a retreat to their ship and locked it down. Alltså, det kan inte vara någon som lever på The Flores. Nej. Det känns ju orimligt. Det är fan flyter där uppe i 30 år. Ja. Det är snipers. Au. Nej, jävla sniper as. Vart är det jävla sniper as? Där. Var det en sån där snubbe? Stå still. Nej, jag ska få ut på det han tyckte. Åh, jag kan inte. Nästa själv. Ja. Nope. Laddar upp. Nej, men sluta och sätta eld på mig. Ja, det här nu. Ja, jag fick en av dem. Nice. Nej, men, vad gör du, människa? Varför tår du 1000 skott för? Åh, jävlar. Nej. Men vad fan? Åh, där nere. Han ligger i trappen från vart du kom. Det var shotgun eller något sånt där. Han hade jobbig räckvidd. Ja. Jag har en efter som bara rusar upp med låren. Åh, oh, nice, nice, nice. Jag har väl en sniper in. Åh, sluta! Åh, oh, jag gick ner. Jag har två jävla brutes i ryggen. Åh, jävlar. Tre, fyra. Åh, fuck. Det är något som har två. Upp. Och där med sitt jävla hagel igen. Åh, tyckte om han. Han mår inte så bra nu. Nej, han springer efter oss. All this time, all we've been through, the battlefields, the jungles, the alien ruins, the desert,
all we've lost. I can't believe we're finally here. The goddamn signal I heard the day we landed. And still, none of it makes any sense. Nej, det är helt jävla sjukt. Oh, I think I'm starting to put it all together. The way the Pax controlled the anomaly with their obelisks, they are what kept the planet's energy in check. They were the balance. But when Monroy stopped the Pax from using the obelisks out of pure fear of what he couldn't understand, the anomaly spread like wildfire across the planet. The storm surging out of control, mutating everything. All this time, thinking we were going to reach a place beyond the anomaly. Only to find the place it all started. Where Monroy started it. Känns bra. Ja. Sen är det en Dark Souls-grej då, att vi får så här, offra oss för att hålla den i check. Nästa generation får jag sitta liksom. Vi rekindle the flame liksom. Look to the creature feature igen. Eller så är det bara transportsträck då. Nej, clear the area. Here we go! Oh no. Oh fucking jävla. Det är omöjligt att få in dem i bubblan. Ja. Kom igen då. Jag verkar ha agg från här så jag rusar runt lite grann. Flänger runt så jäkligt. Ja, sjukt snabba. Nej. Nej, inte rabba nu. Vad fick han? Nej. Ja, titta vad han lämnar efter sig. Tack för det. Ja. Loot. And half of them probably slaughtered the rest for a last seat on the caravel. Tanner and Jakob, we all should have been down there with the rest. Hopeless. Drowning in chaos. Nothing but dictators and madmen set loose. If the caravel's engine hadn't exploded and killed most of the outriders, we would have been the ones left on Earth. Two more soldiers in Monroy's damn army, fighting for any way off the Earth, coming here to slaughter the Pax and screwing up the whole damn planet before you all ever set foot on it. I'm inside the ship. It's still operational. Whatever's playing the signal, it's in here. Let's finish this together. Oh. Här finns den collectible. Nice. Mm. Kan jag få gå? Nu, ja. Hallå, spelet. Kan jag få gå? Ja, där. Ta en snabb titt på gearet också. Vad vet jag? Flaregan, Bergen och Ammo, nice.
du använda till campet då? Har du någon gear som du... Jag håller på att kolla. Jag har handskar och jacka som jag skulle kunna fixa. De är ganska mycket bättre också, typ 800 poäng. Ja, vi kan dra till kampet en sväng. Ultimate Paragon. Increase your armor by bla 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 for each ally in close range. Mm-hmm. Så hänger vi ihop så får vi mer armor, verkar det som. Lättare sagt än gjort, men det händer ju. Suppress. Precis utanför det jättestora området också, så det känns som att det kan bli en boss där eller någonting. Mm. Om ni inte fortsätter vidare från det här, det vill säga. Ja, jag vet inte. För det här är liksom bara en halva av skeppet också, eller en halva bredden, okay. Om man säger så. Så det kan ju... Men kartan tar slut där, så jag vet inte. Half the bread. Mm. Precis. Eller gå upp ur den här sen. Yes, yes. Kan vi snacka med någon under tiden och se om de har något att säga. Elias, vi snackar med Shanna. Så vi har en ny dialog. Nej, jag pratar klart. Med henne. The anomaly. Can you explain it? Well, short answer, no. They call it an anomaly because it can't be explained. It defies all known physics. It seems to be some fundamental force of this planet's nature, electromagnetic and gravitational. But it's also a kind of weather system that obeys rules and can even be forecast. Sometimes it shines, sometimes it rains. Mostly rains. I have theories, but the scientific method depends on observation, hypothesis, experimentation, and finally, peer review. The problem is, I have no peers left. Det är tufft.
Why didn't we know about the anomaly before we landed? I mean, surely it must have shown up on the surveys. I assure you, this is not the world we were promised. Every report that came back to Earth told the same story. They had found the Garden of Eden, not some world that would be trying to kill us in every conceivable way. We would have stayed on Earth for that. So what the fuck happened? I don't know. My dad knew this planet backwards and forwards. He was on the science council that chose this world. Obviously, something happened during the 67 years we were asleep in hyperspace. Something changed this planet. Tror jag. You are not prepared. Fråga inte Illidan, han gör negativ Nancy. Ja, det är sant. Han är drygen. Springer hon förbereder med kantin, karta, kompass, långkalsonger. You are not prepared, för det i alla fall. Let's finish this. One way or another. Allt tyder på att det är typ slut på oss nu. I wish Jane could see us. Oj, oj. Scary musik också. Ja. Oj, vad. Det är hård här. Ja. Nu är vi hangaren där, eller? Access bridge. Access bridge. The access bridge. Är det det tanterna gör när de träffas och ska spela kort? Jajamän. Inte klimaktiskt, men... It works. Oh god, it works! Someone hit the lights! Look. It's exactly as I saw it. As we saw it. Janna. Ja. That's not real. That's this planet, all right, but it's long gone. No! No! It's... Get the fuck off! It's... Oh. What the fudge? The hell, man. I can't wait. I'm in no mood for this today. Man. Who the fuck are you? You okay? You're here. I imagined this so many times. But never you. Who are you? Oh, who am I? Nu vet jag nog redan. Monroy? But how? How did this ship get here before us? How do you think? You people left us to die as the Earth crumbled. But I don't die so easy, do I? Now, we built a new engine. An engine that chained all others before it. So while you were still crawling through deep space, we were already here. Oh, you should have seen it. Their primitive civilization, the natives, they treated us like gods. Yeah. I've seen what you did to the natives. Oh, I see now. This isn't a rescue. Nej, det är gubben. Why didn't you come when we sent out the distress call? It's 30 years since the Flores arrived in our skies. 30 years surviving in this hell. This hell was because of you.
My entire life trapped in that valley, slaughtering each other for nothing. You robbed our people of hope before we even got here. Don't flatter yourselves. You are as capable of every wickedness. The Pax weren't as docile as they looked. They had powers. So much power. Things I had to understand. So you just rounded them up? You tortured them, you son of a bitch. Du ville ha det hela uppskaft. Are you really so naive? How long before those creatures tired of us? Before they turned against us? They would have had us on our bloody knees. All that I wanted was their powers. For us. For all of us. So that we could survive. So we could be strong. Don't you see? We lost the Earth. Because we were meant for something more. Nej, för att jag dumma i huvudet och förstörde den. Ja. Inte riktigt samma sak. For the grace of I go you, my child. Do you think that you would be standing there with the powers of a god if it hadn't been for me? All that I've done for humanity. I saved us. You cursed us. But I won. It's done. Fuck him. No more wasting time. I have to tap the uplink into the Caravelle's power so we can reach the Flores before we... Det var så plötsligt. Shit. Ja, verkligen. We gotta go. No, no, leave me. I have to do this. Do what you gotta do, Doc. That door won't hold long. Outrider. Jag får sticka hon först. That beast cracks this ship's hull. Roll out. We lose electronics, we lose the pods, we lose everything. I'll take care of it. You just get those pods down. Är det någon sån här supermonster vi får möta nu då? Vi har ju faktiskt inte fått möta brorsan till den här triangelgiraffen förut. Som vi mötte förut. Ja, han bara gled förbi liksom och så här, tja, jag är utsmyckning. Yo dudes. Lady dudes. Jag hoppas att jag slipper slåss mot den. För... Jagak. Jagak. Ja, oh, kul fest. Ja, är det den bossen vi bråkade med förut? Mm. Känns som det kan vara det, va? Mr. Zappa runt som en idiot bossen, ja. Ja. Det där är inte jätte... Ja, det där. Ja. Oh shit. That's right, fucker, I'm here. The only one you have to fear is me. Vad fan är det? Bollarna tål ju så jävla mycket. Men kan du gå sönder din här skitboll? Oh shit, det här är ju... Det där var okult och med. Au! Fuck, dude. Åh, jävlar. Ah! Jag har ingen aning vad jag behöver få. Säkert en boll. Nej. Jesus, nu känns det som Dark Souls. Man får dodga undan till höger och vänster. Au.
klä rakt in i en boll. Han vill inte bli introttad heller, verkar det som. Det var jag ner. Ja. Jag kan inte det som är kom igen, kom igen. Nice. Bolla. Nej. Okej. Att vara här med en automatic sniper känns ju inte skitbra. Jag vet inte. Köra LMG kanske. Ha några interrupts då, för vi måste ju stoppa dem. Jo. För att kasta de jävla bollarna. Temporal Blade är väl det jag har. Jag kan ju lyfta upp den i luften i och för sig. Slow Trap vet jag inte om det ger så mycket här. Jag byter ut den. Prova med Time Rift. Ja. Sådär. Jag har en interrupt nu. Och det är allt. Jag har det, tror jag. Jag har bara en interrupt. Nej, där. Mm. Ja visst, jag beam. Den här jävla Hamakamaha också. Men den skulle... Jag byter ut superkulorna nu. Så kör jag den. Då har jag två stycken. Ja, vi behöver bara stoppa den från att skapa några rifts. Jo. Se hur det här går då. Nu har jag ju inte moddar för det heller så. Nej. Vi kan testa en sväng så kan man ju... skilla om det lite grann sen bara i så fall. Skilla om det. Åh gud, den är så långsam. Nähä. Det där är skepen. Det går så jävla fort. Jag hinner liksom inte... Phaser är inte bra. Whoa. Den har alldeles lång tid på sig. Åh, jävlar. Så de där bollarna, jag har inte tillräckligt snabba grejer verkar det som. Det här gick ju ännu sämre. Ja. Och nu har vi inga bra moddar för det heller. Så fick han ut honom i alla fall. Han gör det så jävla snabbt. Han måste ha någonting som är typ så här direkt. Nej. Jag har fin skidstövel. Står i en cirkel. Modda om lite grann kanske. Vänta, vi kommer ingen vart. Då måste vi typ logga ur, tror jag. Vi hoppar tillbaka till lobby då. Ja. Ja, titta. World Tier 12. Glömde jag plocka ut.
Ooh, legendariskt. Ah, det kan jag fixa sen. Let's all go to the lobby. Dun, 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 dun. Det är nu vi får spåna in precis här också. Hon är körd. Okej. Okay. Ah, nu så. Japp. Vi kan ju sänka Tero också om vi märker att det är helt hopplöst. Ja. Göra ett försök till och sen blir det käk. Yes. Din, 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 din. Det var det jävligaste. Det var ju kanske inte skitbra. Åh, jag fick en sniper. Yes. Precis vad jag behövde här. Kanske tar och käkar och så provar det här igen efter det. Ja. Måste byta story point. Precis. Det är det vi måste göra för att kunna fixa. Ska se vart man kan hoppa tillbaka till bara. Ja, det borde finnas en ovanför Jagak. Jo. The Caravel, Pax City. Mm. Investigate the area, uncover the history of Monroe and his people. Så vi får köra om allt det då. Men nu vet vi vart det blir point of no return i alla fall. Ja, jag tror inte vi får... Jag tror inte det är så mycket bakåt, men ja. Yes. Laddar in där så tar den därifrån och sen. Ja. Ja, den legendariska grejen jag fick var för övrigt sämre än snipen jag hade fått också. Jaha, vad tråkigt. Yay. Alltså, jag vet inte om varför man ska interrupta med liksom. Nej, alltså han kastade ju den där snabbt också. Så när man väl har reagerat då... Ursäkta? Valde du rätt point nu? Ja. Pack City. Mm. Måste ha blivit fel. Ja. Men jag kan inte välja för jag är inte squad leader. Pack City. Ja, men den är inte vald för det står fortfarande defeat Jagak. Vad fan? Vad fan väljer jag för? Ja, oh, nej, det var ingen. Jag valde bara stjärnan. Inte en av story points under runda. Jag såg det nu. Nej, du måste välja point. Ja, reach the caravel kan vi ta då så blir det ju närmare. Då har vi tillgång till saker och ting också. Ja, man behöver inte hoppa till ett kapitel bak. Nej, precis. Jag har inte gjort man det förut. Man kan hoppa valfritt hit och dit mellan de här. Jo. Bom! Massa trasiga bomben. Japp. Spela en djur med en kompis dator. Ja, då drar jag och käkar. Yes, yes. Så försöka att se om man kan modda den där. Någon annan skill och interrupten. Jo. För jag menar, är det bollar överallt, då dör man ju bara av dem. Jo, precis. Han är ett jävla asen där, jag hatar han. Indeed. Ja, men jag dyker upp lite senare. Japp, japp. Hej. Hej. Ah, där har vi en. Hur fan missade jag det sista? Då tar vi
Overheat. Det är nog tacksam att ha. Ska man köra bullets i alla fall? Det är ju lite tacksamt att ha ändå. Sen kan pusha upp overheat så att vi laddar den snabbare. Det får två stycken. Det hade varit mycket trevligt. Gear. Det här är overheat va? Ja. Just that this condition consumed by the skill grams. 8 seconds. Other statuses consumed by the skill. Vi testar den då. Vad är det där för nå? Ja, det är den också. Vi har bara inte låst upp den. Oh well. Jag skulle behöva bättre vapen. Känner jag. Och då är det the bonus healing added to direct heals does not affect lesion regeneration. Okej. Weapon life leash. Har vi. Vi tar några stycken här. Healing seal 16. Det blir 17. Ja, ah, precis. Ta den till då. Close range damage full. Det känns ju tråkigt att behöva som en snipra där. Se om vi kan... Det hjälper inte så mycket. Jo, det gör det kanske. Det blir mer damage per bullet så det kanske blir bra i alla fall. Den har weakness, toxic... Weapon life leech. Ja, men det är ju bra grejer i alla fall. Feed the flames. Volcanic rounds. Den ska byta ut också. Har vi något som kan använda här kanske? Health drain efficiency. Den har vi redan. Ja, bra. Skill range behöver vi inte. Det är så nära på redan. Ammon har vi. Vad har jag i skill leech då? Skill leech 6,5% är ingenting. Det är inte värt det då. Verkligen inte värt det. Och tar vi 25% istället. Då det ger oss mer. Där nu. Increases resistance är ju tacksamt. Med tanke på hur han lever om och äcklar sig också i och för sig. Each status condition consumed by the skill grants armor bonus. Det ger ju mer då. Men det är på armor. 10 sekunder, 8 sekunder. Jag vill ju kunna använda den där snabbt. Jag är lite... Men, oj. Fan, det är säkert den där som ger 2 eller någonting. Weapon damage. Det kan ju vara tacksamt kanske. Vi testar den. Vad har vi för grejer som... Fakt är den som är låst. Singularity behöver vi inte här nu. Shots for energy. Regenerate your health.
Det kanske är tacksamt också i och för sig. Shield. Of territory as soccer. So it's cause explosion ceiling damage. Weakness. Protective golem effect. Och det är en varje sekund. Och 3 sekunder får man en, så det är ganska mycket mer då. Nej. Så inte vill ha det heller. Det skulle ju kunna hjälpa att nöta ner lite grann. Jag vet inte om det är skitbra. Jag skulle vilja ha... Jag vet inte vad jag vill ha. Critical damage is returned to his health. Det är ju tacksamt, men då kan man ju lika gärna ta någon av dem här, tänker jag. Inte killing shots. Vilken är den där? Nej. Shots regenerate health. Sustainability, vi testar den. Vänta, oj. Sådär. Prova och se vad som händer. Och så equipar vi. Vänta, ja. Vi behöver inte levela upp för den är ju maxad redan. Här, nej. Healing receive, just afflict weakness och toxic. Den är okej som den är, tror jag. Vi kör vidare på det sen då. Hua. Ja. Hur är det där? Så fortsätter vi lite senare. Får se om vi tar bossen då. Matpaus, bensträck. Sen blir det nog lite endgame-lek, misstänker jag. Så det ska bli kul att se vad man låser upp för någonting ändå. Vi hörs då, helt enkelt. Hej då!